En full tackling. Niklas Ramirez heter jag, spelar back. När ingen ser så äter jag nog kladdkaka. Tror att Kevin Haglund hade svårt att klara sig. Måste vara någon med 50 cent. Högklubba. Jag tycker den ska få högre. Nej, för att det, knäna är alldeles för lågt. Ja, den är svår. Jävlar, det har jag ljugit. Men jag säger Jesper Sankell. Kevin lär dig äta riktig mat.